Maria Corina Machado från Venezuela har vunnit Nobels fredspris och många här i Sverige har inte en aning om vem hon är eller vad som har hänt i Venezuela. Därför gjorde jag en live igår kväll, men tyvärr så försvann de första sekunderna och av varje del, det var 2 delar. Så därför så har jag nu laddat upp det igen med den här introduktionen där jag kommer att berätta om vad jag vet efter att sedan år 2010 nära har följt vad som har hänt. Jag har träffat Maria Corina Machado i Miami. Jag tror det var i juli 2013. Vi pratade strategi och jag har mycket nära följt vad hon har gjort utan att däremot vara direkt inblandad. För vi har jobbat parallellt i olika organisationer. Men de senaste åren efter valet, eller inför valet förra året, så är jag faktiskt med och hjälper henne i organisationen. Och därför så tror jag att jag vet lite grann om vad hon har gjort och vem hon är. Så om du också vill ha reda på det och förstå varför hon fick det här Nobelpriset och varför hon är så förtjänt av det, så titta på den här videon. Jag kan också berätta om att bakgrunden till vad som har hänt, eftersom jag själv har varit inblandad och också träffat Maria Corina år 2012 tror jag det var. Eller 13, 2000, jag minns inte, det var i juli i alla fall i Miami. Vi pratade strategi och han som satte oss i kontakt var en politisk konsult som har bott i Venezuela i många år, Erik Ekvall, som är börd ifrån Småland som ni hör på namnet. Han gick tyvärr bort strax därefter. Men han har jobbat som politisk konsult bland annat för han som senare blev president jag tror förresten han är president igen i Brasilien. Jag följer inte med så mycket längre efter jag flyttade hem till Sverige från Miami. Men han jobbar som presidentrådgivare i politiska kampanjer i många år. Och då i Venezuela så försökte regimen att få honom att ta ett jobb där för $100,000. Och han sa nej. Och så hjälpte han oss i motståndsrörelsen gratis istället. Och han satte mig i kontakt med Maria Corina Machado när hon hade varit uppe i Washington och pratat med politiker där. Och på den tiden så hade jag det har jag fortfarande, en organisation som heter Operación Libertad Venezuela. Där jag tog initiativ till att bilda den här organisationen för Venezuelas frihet i februari 2011. Därför att oppositionen var så splittrad. Det var ju så att Chávez tog makten genom allmänna val 1999, men omvandlade landet till en diktatur. Det har inte förekommit fria val sedan dess, men det har varit en skenvalsdiktatur i så mått att många länder har trott att det varit en demokrati. Men det har alltså inte varit, och folk där inne i landet har förstått det. Men de har haft en uppförsbacke att få omvärlden att förstå att de inte hade demokrati. Maria Corina kom in, hon var med då 2004 när de hade en återkallelse folkomröstning. Det var alltså en folkomröstning för att återkalla Chávez som president och avsätta honom. Och då hade hon grundat och bildat en stor organisation. ¿Cuál fue el nombre de la organización de Maria Corina en 2004? Jag måste... Súmate heter den. Men senare så... Och där bedrev de då valfusk och massa saker. En god vän till mig som var chefdirektör i valmyndigheten i Venezuela. Hon berättade för mig nyligen i Miami när jag träffade henne och spelade in en video som ligger på min kanal där hon berättade om hur de fuskade. Hon upptäckte att de gjorde blatant valfusk. Och hon var tvungen att gå i exil på grund av det. Det här var alltså 2003 eller något sånt. Och Maria Corina var redan då aktiv. Hon var fortfarande ung. Och sen gick hon in i politiken och blev kongressledamot
Och där var hon alltid framme och sa saker i ansiktet på Chávez, sa sanningen, till skillnad från många andra politiker som inte var lika in your face. Men de ville aldrig tillåta, de släppte aldrig riktigt fram henne. Det var sen presidentval igen år 2012 i oktober. Och då var hon en av 6 kandidater för oppositionen. Men Chávez vann igen, jag tror det var 7 oktober. Men strax därefter så dog han ju, opererades på Kuba i december 2012. Vaknade aldrig upp igen, de kopplade bort apparaterna den 30 december 2012, så då dog han officiellt. Jag läste det på Twitter, men sen inom någon timme hade de suddat ut det meddelandet och så hävdade de att han fortfarande var vid liv. Och så styrde Nicolás Maduro genom en elektronisk signatur för Chávez. Och de hävdade i ett par månader att han var vid liv när han i verkligheten var död. Så om du går till Wikipedia och slår upp när dog Hugo Chávez så kommer du hitta mars 2013. Men det är alltså en lögn. Han dog den 30 december 2012. Men när de till slut var tvungna att erkänna, och det kan jag ju nämna, anledningen till att de blev tvungna att erkänna att han var död, det var vad vi gjorde i Operation Libertad Venezuela. För vi hade alltså massor av ungdomar som var ute och protesterade. Vi använde en omvänd psykologi där. Jag hade falska konto på Twitter som utgav sig för att vara till att stödja Chávez. Och till och med presidentämbetet i Ecuador följde mitt konto. Och med hjälp av en blandning av protester på gatan, folk som kedjade fast sig utanför den kubanska ambassaden, bränning av Kubas flagga. Därför vi hävdade då att Kuba höll honom fången, men vi visste ju att de hade dödat honom. Så var de tvungna att krypa till korset och ta hem honom och sen erkänna att han var död efter att de hade försökt ett tag och hävda att han levde. Så det var en stor charad där. Men efter det så höll de nya val och då återigen givetvis valfusk. Den som hade varit kandidat då, Capriles, sa att vi ska gå till valmyndigheten och kräva att de räknar om rösterna. Men så sköt de ihjäl några människor och han ryggade tillbaka. Så han höll inte linjen, han var inte principfast. Efter det, så detta var alltså i april 2013. Efter det så höll lett av en god vän till mig i Miami. Hon organiserade med sina kompanjoner från Venezuela en världsomfattande protest i juni 2013 där man krävde där man protesterade mot det här valfusket. Men den protesten, oppositionspartierna som stod bakom Capriles, förbjöd sina anhängare att delta i och på något sätt hjälpa den protesten. Och där gick det upp ett ljus, en talgdank för många. Och sen efter det så tog jag i samarbete med mina kontakter där nere initiativ till att bilda en organisation som var totalt fri från all... Det fanns inte ens gnutta av antydan till att det skulle kunna finnas våld i den organisationen. Det var en organisation av enbart kvinnor som hette Kvinnor för fred och frihet. Och de hade och de var ledda då av kvinnor helt klädda i vitt som hade och de var ledda av kvinnor som var hustrur till politiska fångar som höll ett möte i Caracas i juli, jag tror det var den 24 juli 2013. Och genom det så lyckades vi få människor att våga gå ut igen och protestera, för att
regimen hade ju slått ner protester med våld, dödligt våld, ett antal gånger i det förflutna. Men efter det, då började de igen. Sen började vi långsamt i Caracas att göra protester. Där folk gick runt med plakat och skrek slagord. Så det var sakta en långsam process för att börja få folk att våga uttrycka opposition mot regimen igen. Och sen i november, den 9 november, så kom en annan grupp in och hjälpte till som kallade sig de autoconvocados, de som själva kallade till gatan alltså. Så att ingen organisation stod bakom, utan det skulle vara helt anonymt. Nu vet jag vilka det var, men då var det ingen som visste det. Och där kom det rätt mycket folk. Och då tog Maduro till knepet att samma dag som det skulle äga rum en lördag, så sa han att vi måste släppa varorna. Det var inflation. Alltså vi måste ha ut varorna till folket till ett rimligt pris. Så han helt enkelt tillät anhängare att gå och plundra affärer. Typ, tänk Elgiganten i Sverige till exempel. Det fanns en sån i Venezuela som kedja. Som han gjorde en överenskommelse med ägaren. Köper allt de har och så låter folk plundra affärerna. El Dacaso. Det kallades Dacaso. Det var El Dacaso. Det gjorde de samtidigt och nära där de här marscherna skulle äga rum den dagen. Men ändå kom folk och protesterade mot regimen. Och sen var det andra som kallade till nästa helg. Och sen så var det faktiskt ett möte i Miami där en annan presidentvalskandidat som hade blivit förbjuden att delta var och pratade i Miami, Leopoldo López. Och då var jag där och då lyckades jag få honom på kamera. Jag hade en bekant som ställde frågan till honom om han stödde den här att kalla till marschen. Medan jag spelade in det på video. Och när han sa ja, självklart stödjer jag det, så tog jag la ut det på internet omedelbart. Det var också en anledning till att det hade så stort genomslag, att det var någon av de etablerade politikerna som stödde det. Så några veckor senare när det här fortsatte, då tog oppositionen och försökte ta kontroll över den här rörelsen genom att själva kalla till ett möte i Caracas på Plaza Venezuela just den dagen som det skulle vara. Och då tystade de alla folkliga protester genom att spela musik på extremt hög nivå. Så att så snart de hade slutat prata så var det hög nivå på musiken och ingen annan kunde säga något. Och så hände det inget mer. Men veckan efter så fortsatte protesten. Och då svarade regimens anhängare med våld. Och han som var min kontaktman där på gatan i Caracas, han blev ju nedslagen då och han var tvungen att dra sig tillbaka från det. Och sen kom ju julen. Och då är vi framme alltså vid julen 2013. I början på januari 2013, under jullovet, så blev en mycket känd och kär venezuelansk skådespelerska och sångare mördad av brottslighet, Monica Spir. Och då kallade vi till en vaka med ljus så i centrum av Caracas, framför födelsehuset av Simón Bolívar, landets typ Washington för Venezuela, Gustav Vasa för Sverige. Och där skulle då en god vän till mig som var talesperson för Operation Libertad Venezuela, Maria Conchita Alonso, skådespelerska i Hollywood och sångerska. Hon hade pratat med en god vän i Caracas som skulle, från televisionen i Venezuela, som skulle leda det här. Men regimens beväpnade anhängare, ligisterna som de har, som kallas kollektivos, de hotade med att om ni kommer till centrum av Caracas så kommer vi att möta med våld, dödligt våld.
Så vi var tvungna att ställa in det. Vi kunde alltså inte ens hålla en likvaka över en folkkär skådespelerska som hade dödats av brottsligheten. Efter det, nästa sak som hände, det var att Maria Corina Machado, Leopoldo López, han som jag hade träffat där i Miami, och förre borgmästaren där i Caracas eller Chacao, jag kommer inte ihåg vilket, Antonio Ledesma som jag också har träffat, de kallade till en presskonferens i Caracas och sa att nu lanserar vi La Salida, som betyder utgången, alltså hur vi ska lösa det här problemet. La Salida. Och då började de med att folk skulle träffas och prata i torg och så över hela landet. Och bestämma och liksom diskutera, vad vill vi göra? Och så började det att bli större och större. Och sen hade de ett möte i Caracas i början på februari på ungdomens dag. Och efter det så blev en ung man ihjälskjuten. Och Da Costa heter han, ja. Da Costa. I centrum av Caracas av polis och ligister. Och sen en av han som hade burit honom blev sen ihjälskjuten några timmar senare. Robert Redman tror jag han hette. Och han hade varit med i våra aktioner och protester i Caracas året innan. Och så fortsatte det organiserades en sit-in i östra Venezuela vid delstaten Sucre. Och jag var med och hjälpte till att organisera den med min kontakt där. Och där blev en 17-årig ung man överkörd av en regimanhängare. Och dagen efter var det i Valencia och där sköt de ihjäl en som hade varit Miss Valencia i en marsch som jag såg live och en som var där. Och dagen efter så var det någon i Valencia igen som gick upp till de här militärerna och sa: snälla, låt bli att skjuta oss. Då sköt de henne i ögat med ett hagelgevär så hon dog. Hon var väl 22 år tror jag. Och så började skottlossning och då blev det en eldstrid mellan militärer och civila. Och en som jag träffat senare i Miami som var där, han berättade att det var alltså ligister. För i Venezuela får inte vanligt folk får inte ha vapen, men det var banditer i princip, tjuvar som var beväpnade, som gick upp och försvarade de obeväpnade civila mot militären. Och efter det accelererade mer och mer, det var i Mérida i söder och så gick det så långt så att delstaten Táchira befriades. De kastade ut regimen från delstaten Táchira som en gränsdelstat till Colombia. Och den var inte i regimens hand. Den var alltså i frihetskämparnas hand under en månad kring april 2014. Men då skickade Kuba dit trupp, och det vet vi av rapporter från både Kuba och Venezuela. De skickade trupp på de visste inte vart de skulle. På flyget så fick de order att byta uniform till venezolansk arméuniform. Och så landade de i Caracas och det finns video på det, jag har de videorna. Och därifrån flögs de till Táchira och sattes in där tillsammans med kubansk trupp. Och vi pratar om 10 000-tals. Siffran som nådde mig då var 60 000. 60 000 kubansk trupp. Stridsvagnar. Stridsflygplan som de sattes in mot civila. Beväpnade men civila, alltså inte militär utan civila som hade i princip med Molotov-cocktail befriat den delstaten. Och så tog de den tillbaka. Maria Corina Machado hade varit med och kallat till La Salida, men hon var ju naturligtvis inte inblandad i de här händelserna.
Utan det här tog en kurs, en rumbo, som man säger på spanska, totalt bortom all kontroll, därför att folket spontant gjorde det här mot regimen. Och det här är en regim som alltså sysslar med knarksmuggling. Det är därför de inte kan släppa makten. Så om någon säger att Maduro inte är inblandad i knarksmuggling, så vet han inte vad han pratar om, eller så ljuger han. Så det här var 2014. Det finns politiska fångar sedan dess, det fanns redan sedan 2002. Och sen hände det lite, lugnade ner sig lite, men det kom en ny våg 2017 av protester. Och hela tiden har Maria Corina varit med. Nu kommer maten här, men jag hoppas ni vet lite om bakgrunden till vad Maria Corina Machados kamp är i detta. Så jag ger en stor eloge till henne och till alla venezuelaner som har kämpat i detta. Det finns mycket mer att berätta, men nu kom maten här. Och nu ska vi fira att Maria Corina Machado har fått Nobels fredspris. Och det betyder att venezuelanernas kamp för frihet och demokrati och lugn och ro och kunna återvända till sitt land, att kunna bygga upp landet ekonomiskt igen, tar en ny vändning. Och för att detta ska hända så måste hela världen bli medvetna om vad som har hänt och bli medvetna om vem och vad som är det goda för. 90% av vad som ses på media är lögn och propaganda. Så jag hoppas verkligen att sanningen kommer ut nu. Nu ska vi äta. Over and out. Som jag sa i den första, det var alltså stora protester 2014. Och då var hon den ledande av de tre som hade kallat till La Salida. Och regimen mötte det med våld och rätt många döda. De som sårades tog till underjordiska sjukhus för att om de hade kommit till regimens sjukhus så skulle de ju ha blivit arresterade. Så alla fick behandlas underjordiskt. De som dog däremot, det fanns ju inget mer att göra, så därför vet vi liksom bara hur många som dog. Sen i 2015, folk var ju inte nöjda med att det här pågick. Så 2015 så gjorde regimen en plan för att stoppa de här protesterna genom att undanhålla mat. Samma metod som Stalin använde i Ukraina, alltså Holodomor 1932. Och jag märkte det. Min farfar, han hade varit i Ukraina under Holodomor, inbjuden av kommunistpartiet i Sovjetunionen, för att de bjöd in hundratals utlänningar för att visa att nej, här finns ingen svält. Men han hade lärt sig ryska i Alaska och smet ut genom fönstret med lakan som han klättrade ner för dem. Och såg med egna ögon att det var ju inte så som regimen sa. Det berättade han sen här i Sverige. Så därför visste jag ju lite om bakgrunden om Holodomor. Och när jag såg i Venezuela, jag stod ju i kontakt dagligen med folk där och läste vad som hände och så. Och genom Facebook-sidan Operation Libertad Venezuela, som har 280 000 ungefär följare. Och vi hade nästan 100 personer som rapporterade nyheter från alla delar av landet. Och jag var den som redigerade då och la ut det. Så därför så visste jag ju mycket väl vad som hände i landet, och jag märkte att de hade tagit lagar och regler och beslut som skulle kunna leda till någonting allvarligt. Så jag började jämföra med vad Stalin hade gjort i Ukraina och vad Maduro gjorde i Venezuela, och kom fram till att det var samma tre viktiga beslut som de hade tagit. Det var alltså ett Holodomor som de skulle genomföra. Och det här publicerade jag i juli 2015. Sen så tog det ganska länge innan det här tar effekt. Jag menar, att undanhålla mat från folk har ju inte någon omedelbar dödande effekt. De börjar gå ner i vikt först och så. Men folk började dö. Men det var förbjudet för sjukvårdsanställda att anteckna undernäring som dödsorsak. Det var helt förbjudet att ens göra statistik på det. Men jag fick reda på någon som hade gjort det genom mitt kontaktnät. Och det var hårresande siffror för antal
barn, bebisar, som hade dött av svält. Och då gjorde jag en aktion där jag använde dating-apps. En dating-app specifikt där man kan söka på yrke på den man vill dejta och land och så vidare. Och fick på det viset kontakt med läkare och sjuksköterskor på många ställen i Venezuela. Och efter att diskutera lite och fått deras förtroende och de har sett vem jag var, vad jag sysslade med, så hittade jag faktiskt fler som hade gjort olaglig statistik och kunde på det viset göra en grov uppskattning av hur många som hade dött. Och baserat på vad vi vet om hur svältdöd utspelar sig, vilken rutt det tar så att säga, så kunde jag också uppskatta hur många som skulle komma att svälta ihjäl. Och det var i storleksordningen 5 miljoner. Jag beräknade att det var, om jag minns rätt, 200 000 som hade dött redan. Ett FN-organ har senare sagt att det var 300 000, så det var inte så långt ifrån. Det var inom felmarginalen. Och då med den beräkningen i ryggen, det här var alltså några år senare, så sa jag att det är bättre om ni inte har tillräckligt mat att äta. Det är bättre att fly än illa fäkta. Det är bättre att lämna landet medan man kan. Även om man måste gå till fots, barfota, som miljoner gjorde. Ja, det var kanske inte miljoner som var barfota, men jag var nere på gränsen och såg folk gå barfota ut i Venezuela, in i Colombia. Och inom den tid som jag hade beräknat att 5 miljoner så lämnade ungefär 5 miljoner landet. Så det mer eller mindre bekräftar farhågan. Och där tog den väpnade kampen slut. Alltså regimen använde ju våld för att slå ner de som vill ha frihet, döda dem. Även för de som gav sig bara sköts ihjäl. Satts i fängelse och torterades det många jag känner som sitter i fängelse. Och det var alltså många som sköts ihjäl, sattes i fängelse och torterades, även sådana som jag har haft kontakt med. Och fortfarande sitter som politiska fångar. Och när då regimen är beredd att döda folk, alltså principen för icke-våldsmotstånd är ju att man ska vädja till samvetet. Men om de som har makten är beredda att låta folk svälta ihjäl i miljontal, då har de inget samvete som man kan vädja till. Utan då är det bättre att fly landet. Och nu har ungefär 8 miljoner venezuelaner, ungefär mellan en fjärdedel och en tredjedel av befolkningen flytt landet. Det är den största flyktinggruppen asylsökande i Europa nu. Så vad gör man då? Jo, man måste lämna den formen av kamp, för det går inte. Man måste få upp omvärldens uppmärksamhet på detta. Så att omvärlden slutar att stödja regimen. Därför att det enda anledningen att de sitter kvar är för att omvärlden stödjer dem. Vad är det de lever på? Inte det olja, det är lögn. De har fördärvat oljeindustrin i Venezuela. Det är en lögn som regimens anhängare använder. Det de lever på är brottslighet och framförallt är det kokain. Och nu sitter det många som säger, ja men kokain odlas i Colombia, inte i Venezuela. Det är sant. Det odlas visserligen lite i Venezuela, men inte mycket. Huvuddelen av kokain odlas i Colombia. Men det odlas i de gränstrakter där Colombias regim, administration, president inte har kontroll. Jag var där för 2 år sedan i det området. Och de som kidnappade mig i ELN, det är de som har kontroll över kokainodlingen. Och de samarbetar med regimen i Venezuela. Och de förde mig till Venezuela och jag förhördes av folk som är kopplade till regimen i Venezuela. Ja, vi kan väl fortsätta på det spåret då.
Det är alltså så att coca odlas i Colombia och sen processas den i första steget till coca-pasta som är lättare att transportera. Och den tas då i typ i container, lastbil, in i Venezuela där de har typ kemiska fabriker som omvandlar det till kokain för det är en reningsprocess där. De använder maskiner, det är inte längre människor som gör jobbet. Och sen det färdiga kokainet, det exporteras dels direkt från Venezuela till Trinidad och andra länder, men och till båtar som passerar framför, så de överlämnar alltså kokainet till fartyg på öppet hav. Så när de fartygen kommer fram till sin slutdestination så står det aldrig i deras dokument att de har varit i närheten av Sydamerika, utan de tar emot det på öppet hav. Och det, med hjälp av GPS så går det ju att ordna lätt idag och satellittelefon. Men en del av den, stor del av det säkert, går tillbaka in i Colombia. Och sen exporteras det från Colombia eller från Ecuador eller går ner i Sydamerika till Argentina. Det går alltså så långt bort som möjligt för att tullare och polisen i USA och västvärlden inte ska associera det till Colombia och Venezuela. Men Venezuela är kokainfabriken. Det är där det processas. Så, och det som verkligen, alltså vilka står bakom det här? Jo, presidenten i Venezuela givetvis Nicolás Maduro och chefen för kartellen Diosdado Cabello. Men de som skyddar dessa, från början var det Fidel Castro på Kuba. Nu har vi också med Nicaragua med Daniel Ortega. Och den som nu verkligen står bakom detta, det är ju Vladimir Putin i Ryssland. Och här kommer vi in i ett ögonblick. Excuse me, det är live. Oh, I'm so sorry. Ursäkta, det är lite avbrott. Men alltså den som står bakom det här då, det är Fidel Castro på Kuba som från början hjälpte dem att komma till makten. Fidel hjälpte Chávez att komma till makten. Och med honom kokainkartellen. Kom ihåg att Fidel Castro var nära Pablo Escobar. Så de som har makten nu i Venezuela, det är så fortsättningen på Medellin-kartellen och Pablo Escobar. Den som förresten, vi hade ju en svensk här som blev satt i fängelse som det var mycket rabalder om när jag inte bodde här. Jonas Falk tror han heter. Den som han köpte kokain av, som kallas El Zar eller H1 i Colombia. Han flydde sen tillbaka där. När Jonas Falk blev häktad i Spanien så flydde han tillbaka först till Venezuela, sen in i Colombia och där han bodde precis på gränsen. Bara någon kilometer från där jag hade varit när jag var nere och hälsade på. Men sen blev han häktad. Det var han som sålde kokainet alltså till Jonas Falk. Så det här är inte någon liten sak i periferin av Europa som de är inblandade i, utan det är centralt, viktig del av kokainsmugglingen till Europa. Så den som säger att Nicolás Maduro inte är inblandad i knarksmuggling antingen ljuger eller försöker avleda uppmärksamheten från någonting som man faktiskt vet är sant. För det här alla människor vet det där nere, det är så. Så det är det som Maria Corina Machado har emot sig. Världens i särklass största knarkkartell som i högsta topp har Vladimir Putin. Rysslands president. Det är han som är den som verkligen står bakom det här. Så kokainet är ett kemiskt vapen de använder. Det är ett asymmetriskt krigsmedel. Och de som finansierar den här regimen, det är de svenskar och amerikaner och europeer och australiensare och i hela världen som köper kokain. Som köper och använder kokain. Det är de som finansierar. Så om vi verkligen vill hjälpa Venezuela måste vi se till att folk slutar köpa kokain. Vi här har, våra politiker har faktiskt makten att ta till krafttag mot det. Och sluta behandla knarkare som någon sorts offer. De finansierar terrorism. De finansierar folkmord. Det är dags att kalla saker för deras rätta namn. Men åter till Maria Corina Machado. När jag var kidnappad
så frågade de mig om henne. De frågade om jag hade haft kontakt med henne och jag sa ja. Jag träffade henne i Miami 2013 eller någonting, jag minns inte exakt år. Och så frågade de mig om hur det var motståndsrörelsen i Venezuela för planer, eftersom jag var, som jag sa, i Operation Libertad Venezuela. Och jag sa till dem att nej, jag lämnade det där. Jag kanske inte var helt ärlig där, men jag sa i alla fall till dem att jag lämnade det där för åratal sedan. Och nej, det finns inga planer på något uppror. Och det där var ju sant, det fanns inga planer på något uppror. Utan jag sa till dem, det som alla är inriktade på nu, det är att gå till val. Och att mötas i allmänna och öppna val. Och där talar jag sanning. Men det som de inte visste, därför att de tänkte ju att är det allmänna val så kommer vi att bedriva valfusk och kommer att vinna. Det de inte visste, det var att det där spelet kan fler än en spela. Och jag hade ingen kontakt med Maria Corina, så jag visste vad hon gjorde, men jag visste vem hon var och jag visste hur hon tänkte och jag litade helt på henne. Så jag gav sådana svar till regimen när jag satt kidnappad i Venezuela som skulle få dem och övertyga dem om att det inte var farligt att gå till val. För det var just då i våren, mars-april 2023 som jag satt fången i Venezuela. Och det var just då de höll på att diskutera och försöka få regimen att gå med på att gå till allmänna presidentval. Och de gick med på det och de släppte mig. Så, och Maria Corina hade ett kort här. Att räkna, att ta vara på de här utskrifterna, för att de har ju elektronisk röstning, men varje väljare får en utskrift av vad de har röstat på. Fast det är inte det. Nej, det är inte det. Nu blandar jag ihop det med något annat. Jag ska försöka vara sanningsenlig här. Efter att de har röstat så skriver maskinen för varje bord, varje vallokal ut ett papper som talar om hur många som har röstat på var och en av kandidaterna. Och det pappret har man ju då rätt som deltagare i valet, valobservatör och kandidat att ta. Och det var deras plan, att ta det och sen ta kort på det med mobiltelefonen, skicka in det centralt, scanna in det, lägga in det i ett datorsystem och ha ett resultat klart så snabbt att de kunde få ut det omedelbart och visa för världen att regimen ljuger när de säger att de har vunnit. Och varför är detta så viktigt med tiden? Jo, därför att när valet väl är över och resultatet har rapporterats ut och världens tidningar har rapporterat om det, då är det inte längre någon som bryr sig om sanningen. Tyvärr är det så. Svenska UD har sagt det till mig. Att om man kommer i efterhand och säger, och även om man bevisar att det var valfusk, så är det inte längre någon som bryr sig. Man måste visa resultatet före det officiella kommer ut. Eller åtminstone samtidigt. Och det lyckades Maria Corina med genom sin bakgrund som ingenjör. Och hon förstod att det var möjligt och hon genomförde det. Men regimen försökte hindra det. De hade beväpnade hejdukar som körde runt och sköt folk. Men väljarna gick inte från kön. De stod kvar helt. Det som hände där i Venezuela den 28 juli 2024. Det var en fantastisk uppvisning i mod av det venezuelanska folket. En fantastisk uppvisning av civilkurage. Och militärer som försökte hindra dem med våld från att ta papperna, och folk stod upp mot det. Och jag har ögonvittnes beskrivning av det, och folk som var med. En som sitter här bredvid mig. Så det är alltså helt otroligt vad som har hänt i Venezuela, och det är tragiskt att världen har stängt ögonen för detta så länge, så många år. För det här brotten mot mänsklighet, folkmord. Och varför har det kunnat fortgå? Jo, därför att regimen och deras anhängare, Vladimir Putin och andra, har satt in så många människor i de
FN-organen som ska hantera det här, FAO till exempel, samtidigt som de gjorde folkmord genom svält i Venezuela, så fick de premie av FNs organ för matförsörjning för att de hade hjälpt till att se till att alla fick mat. Ja? Och de sitter i Human Rights Council, mänskliga rättighetskommittén. Där sitter de som begår brott mot mänskligheten. Sitter där. Det som jag har sett under de här åren av hur världen inte fungerar, hur världens institutioner inte fungerar, det är skrämmande. Och medias tysthet och flathet. Att de inte ens är kapabla att kalla saker för sitt rätta namn. Bara för en vecka sedan när Trump bombade småbåtar i Karibien och dödade folk. Folk pratade om att ja, men det, så får man ju inte göra, bad boy Trump. Men inte ett ord om att Maduro faktiskt är icke-legitim. En som har tagit makten utan rätt till det. Han har aldrig någonsin blivit vald legitimt i Venezuela. Han har begått brott mot mänskligheten, folkmord. Han är ledare för en jättestor knarkkartell. Det tiger man. Och därför var det så viktigt att Maria Corina Machado skulle få Nobels fredspris. Det är nästan utan detta skulle det inte gå att nå målet frihet för Venezuela och få stopp på den här enorma knarksmugglingsorganisationen som har förstört hela Latinamerika. Det är inte bara Venezuela och Colombia. Hela Latinamerika är förstörd av detta. För att vi ska få ordning på den kontinenten så måste man stoppa det här. Och det onda utgår från Havana, Kuba. Därför kallar jag det här för den kubanska kartellen. Vi måste få upp världens ögon för detta så att krafttag tas till. Och för att nå dit var det nödvändigt att få FNs fredspris. Och Maria Corina, hon var den person som kunde uppnå det. Nu gäller det att smida medan järnet är varmt. Och fortsätta den här kampen mot denna internationella knarksmugglingsorganisation som har tagit makten över Venezuela och lett 8 miljoner människor i landsflykt. Jag har lagt upp mycket video på Operation Libertad Venezuela genom åren. Nästan 1000 tror jag, men det var nästan alla på spanska. Jag har lagt upp en del på engelska också. Och jag har pratat själv. Det här har inte fått någon uppmärksamhet att nämna utanför det spanskspråkiga området tidigare. Nu kommer det förhoppningsvis att få det. Och då är det viktigt att vi får ut sanningen om vad som har hänt. Hela sanningen. Den som har förtigits under så många år. Så, tack för detta. Nu har jag firat här i en fantastisk restaurang i Markaryd som jag ska visa er nu. Så, om ni kommer hit, kom och besök den här restaurangen. Den är väl värd. Sign off.